Hej, Kalle här från Forumbiblioteken i Nacka. Nu är det strax påsk och i samband med påsken så vill vi i personalen på biblioteken gärna bjuda på lite lästips inför ledigheten. Den här påsken blir kanske inte som vanligt för många av oss då vi väljer att stanna hemma. Men vad passar inte bättre då än att ha lite härliga böcker och ligga i soffan och kanske äta lite påskgodis. Här kommer boktips från personalen på Forumbiblioteken. Svindlande höjder av Emily Bronte. Det är 1800-tal, gotiskt, mörkt och har en omöjlig kärlekshistoria mellan två väldigt osympatiska karaktärer. Det här är en bok som jag ofta återkommer till och har läst flera gånger. Jag tycker den har så många nivåer. Om man vill ta en paus från läsandet av den här boken men vara kvar i känslan så kan man lyssna på låten Wuthering Heights av Kate Bush, vars text är inspirerad av bokens handling. Nästa tips, Pappan och havet av Tove Jansson. Och det är den näst sista boken om Mumintrollen. Muminpappan bestämmer sig för att flytta Muminfamiljen från trygga Mumindalen till en enslig fyr. Muminpappan har nämligen tappat kontakten med sig själv och känner sig överflödig i sin familj. Det här är en berättelse om att hitta mening och sitt sanna jag. Och precis som alla Tove Janssons böcker så är det väldigt filosofiskt och klokt och passar både barn och vuxna. Hej, David från Nacka Forumbibliotek här. Jag har valt ut tre rätt så olika boktips inför påsken. Jag börjar med mitt eget påskekrimtips. Det är bara 10 år sedan Ferdinand von Schiracks novellsamlingar Brott och skuld kom ut, men de har redan nästan klassikerstatus. Schirach är advokat och novellerna är baserade på olika fall som han har stött på i sitt arbete. Böckerna är fascinerande, spännande och gripande. Och här är ett tips för alla i slukaråldern. Serien Nevermore lyckas med det omöjliga. Att få fram en Harry Potter-liknande känsla, men samtidigt vara djupt originell. Kombinationen av svart humor och steampunk är framgångsreceptet, tror jag. Och så ett sista tips som kanske har vissa kopplingar till Nevermore ändå. Det är en modern science fiction-klassiker, Metro 2033 av Dmitri Glukovsky. Huvudrollens Artyom får ursäkta, men det är Moskvas tunnelbana som är den verkliga protagonisten i den här dystopiska berättelsen. Efter det sista kriget så är det osäkert om det finns kvar några människor på jorden förutom i den ryska huvudstadens metro. Den unge Artyom reser från station till station, den ena mer bizarr än den andra, för att försöka rädda människorna från hotet på ytan. Glad påsk! Hej, jag heter Jill och jag jobbar på Orminge bibliotek. Här kommer mina bästa tips för läsning i påsk. Den första boken som jag vill tipsa om är Dubbelporträtt av Agneta Pleijel. Och det är en roman om Agatha Christie och Oscar Kokoschka. Christies familj vill att Kokoschka ska måla ett porträtt av henne. De båda konstnärerna är väldigt motvilliga till det här till en början. Men till slut så går de med på det. Berättelsen är uppbyggd kring det möten som konstnärerna har. Och det blir då 6 sittningar. Och här så berättar de för varandra om olika dramatiska händelser från deras liv. Bland annat berättar Agatha Christie om sitt 11 dagar långa försvinnande. Det här är en bok om konsten, livet och kärleken. Mitt andra tips är Historien om någon av Åke Lövgren och Egon Möller Nilsen. Åke Lövgren ville skriva en Agatha Christie för barn. Här är den röda tråden som flyter från sida till sida, väldigt viktig för berättelsen. Vem kan denna någon vara som gör en våt fläck på golvet
och skälper ut mjölken i skafferiet. Genom att följa den röda tråden kommer vi närmare och närmare sanningen. Hej, jag heter Jan och jag är bibliotekarie här i Nacka. Jag läser inte alltid så mycket kriminalböcker, men det händer då och då. Nu är det påsk. Påsk är krim, som man brukar säga i Norge att man brukar läsa. Ska jag då ge tips om två böcker som ni nog skulle uppskatta. Och den ena boken utspelar sig i Öland och det är Johan Theorins bok Nattfolk. Den får följa familjen Westin som ber sig iväg ner från Stockholm till Öland för att rusta upp en gammal ödegård på Åludden. Och det berättas många sägner om den här gården, upptäcker de när de kommer dit. Och det sägs att husen är byggda av timmer från förlista fartyg. Kanske det är därför som det är så många otäcka saker som utspelat sig enligt sägnen. Och familjen får uppleva både det ena och det andra. Och det visar sig att det här är nog inte bara påhitt utan för ett familjedrama med i bilden. Det är en väldigt bra skriven bok, bra stilistisk och den är väldigt spännande. Jag rekommenderar den och om man läst den kanske man åker ner till Öland och testar hur det är att bo där på vintern. Om man inte är rädd av sig. Andra boken som jag tänkte prata om är en väldigt lättsam feelgood krimibok. Om en mål som är en gammal dag på 89 år som bor i en paradvåning i Göteborg. Det är väl ganska bra. Hon har sparat ihop lite pengar på olika sätt och vis. Och hon reser ofta utomlands. Då hon sitter i sin gamla antika fåtölj så tror man att hon är en beskedlig kvinna som inte kan göra något ont. Men visar sig att hon med olika hjälpmedel, bland annat av sin rollator i den, kan hon bringa människor om livet när hon tycker att det så behövs. Kanske förtjänar många av de här människorna som kommer hennes väg också att gå hädan. Som till exempel den hustrumisshandlade grannen som hon har. Och antikhandlaren som försöker stjäla hennes silver. Men som får erfara att han inte skulle ha gett sig in i delo med henne. Det är alltså fem stycken spännande och underhållande berättelser som är bjudst att förfölja henne och hennes liv. Och den här boken, den är först och främst riktad, tror jag, till äldre människor. När vi som är yngre kan ju uppskatta den. Har ni någon äldre mormor, farmor, moster eller morbror, så ta och köp in den och ta den med henne. Eller låna den i biblioteket och ge den som en tillfällig gåva. För det enklaste är trots allt att låna böckerna på biblioteket för då sparar man pengar. Så ni är hjärtligt välkomna att låna av oss i Nacka. Liksom naturligtvis är välkomna att låna på många andra ställen överallt i Sverige. Tack för mig. Hej, jag heter Susanne Montoriol och jag jobbar på Orminge bibliotek. Och jag gillar fantasy och skräck, vilket mina boktips kommer att visa. Jag har en ungdomsbok och en vuxenbok som jag kommer att tipsa om. Hoppas ni gillar dem. Vattnet drar av Madeleine Bäck är en skräckroman som kan läsas av unga och vuxna. Det är första delen i en trilogi som utspelar sig i och omkring Gävle. Det är en skrämmande och rå skildring av kriminalitet och arbetslöshet och våld och vad det gör med en. Det finns också något i skogen, i torven, i vattnet som vill illa och som ibland tar mänsklig form. Detta något har blivit väckt ur en månghundraårig slummer och är nu ute för att skada de som använder sig av det och de som slåss mot det. Den mörkaste skuggan av Camilla Jönsson handlar om Frida som ska bo hos en fosterfamilj en period.
Hon ska också börja i en ny skola. Samtidigt som Frida börjar så börjar en annan ny elev, Theodor. Han är tystlåten och blek och har ålderdomliga kläder. Och det är något mystiskt med honom. Ena stunden är han där och i nästa stund försvunnen. Människor runt omkring honom verkar glömma att han finns så fort han försvinner. Snart inser Frida att det är något som händer i det lilla samhället och att det finns något ondskefullt som rör på sig och att detta på något vis är sammankopplat med Theodor. Hej allesammans! Jag heter Anja och är bibliotekarie på Forumbiblioteket i Fisksätra. Jag ska tipsa om tre nya roliga barnböcker som ni kan läsa i påsk. Den första boken är en bilderbok som heter Vemsäng. Det är en ny del i den populära Vem-serien av Stina Wirsén. Vemsäng handlar om en familj med tre barn en vanlig natt i deras liv. Mamman och pappan vill sova, men vem är lite hungrig mitt i natten? Och vem behöver en ny blöja? Och vem vill lyssna på en till saga? Och framförallt, vem ska sova var? Boken är rolig med hög igenkänningsfaktor för föräldrar. Andra boken är också en bilderbok och ingår i serien Alla tre av Maria Nilsson Tore. Boken heter En dag på förskolan Ärtan och huvudpersonerna är som vanligt Idde, Valle och Ester. Vi får vara med alla tre en hel förskoledag genom både lek och rutiner. Boken har väldigt mysiga färgglada bilder och passar de yngsta barnen på förskolan. Den tredje boken heter Hjälp! Jag måste hitta Mia och är skriven av Jo Salmsson med bilder av Veronica Isaksson. Även denna bok ingår i en serie, men denna gång handlar det om barn i en lågstadieklass. Den här delen handlar om en pojke som får besök av sin kusin Mia från Sydamerika. Problemet är att barnen inte kan prata varandras språk och när pojken ska passa kusinen så försvinner hon. Boken är både spännande och lättläst och passar bra för nybörjarläsare. Ha en glad påsk! Hej då! Och jag som jobbar i Fisksätra vill tipsa om tre deckarklassiker. Den ena är Stenarna skola ropa av Ruth Rendell som handlar om en kvinna som begår brott för att hon är analfabet. Den andra är Maigret Tarmiste av Georges Simenon som handlar om en prostituerad som hittats död i sin lägenhet. Och sen den tredje är Mästarens mästare Fjodor Dostojevskij med Brott och straff, en djup psykologisk roman / deckare. Glad påsk!